kallar mig för pappa. Och det må väl vara hänt, ja det är ju allmänt känt, att jag är barnens far. Men fastän barnen kallar mig för pappa, har jag också ett annat namn, ett namn som inte många kan. Det är först som pappa jag gjort mig ett namn. Blir det bråk, nämn mitt namn. Blir det tråkigheter av något slag, då kommer jag. För det är jag som är pappa. Innan jag fick mina barn var jag lite vilsen, jag undrar vem jag är. Är jag något bra? Är jag något att ha? Men nu, fast jag trillar omkull ibland och inte alltid räcker ända fram, så vet jag att jag vill och att jag kan.